come to do the rest. Step in the way, multiple s*** that going through you. You must have gone past the charges, boy, you was blessed. And I'ma take them out the game, y'all. It ain't no thing, y'all. You wanna f***, I rip you up like a chainsaw. The game's wrong, boy, please. Holmberg, först i puckan. Holmberg lyfter in mot Rurio Karlström och då är han matchhjälte igen. Fredrik Karlström skjuter Växjö till semifinal. Lundmanskopp för Örebro. Läget kanske kommer här för Jack Drury spelar för styrning och pucken går bort! Rickard! Emil Pettersson. Mål i ett under! Kontring här nu med kraft framåt. Gons! Och en rumpen i 2-0! Och det får inte Larsson tag på pucken. Och det vallas! Det vallas!